mig. Åh, den var fin. Den kanske. Åh, en sån vill jag ha. Det är så svårt att välja vilken sorts hund jag vill ha. Du kan ha en jättestor en som du kan rida på när du ska till skolan. Eller en pytteliten som får plats i min väska eller i min ficka. Finns det så små hundar? Jag vet inte, men det hade varit roligt. Välj den hunden du tycker bäst om. Använd ditt finger och tryck på den hunden som du tycker är finast. Den är bra. Den är fin. Men vet du vad? Nej, jag har en present till dig. Är det sant? Vadå? Det är en överraskning, men du måste hjälpa mig med något först. Paketet sitter nämligen fast där uppe i molnet. Åh nej! Hur ska vi ta oss upp dit? Du kan bygga träkojan ännu högre, ända upp till himlen! Ja, det låter kul. Men hur gör jag det? Med magi! Du behöver en trollstav. Ser du något här som kan användas? Vad sägs om pinnen där borta? Här! Bra! Nu behöver vi bara tre plankor så vi kan bygga en ny våning. Det finns inga plankor här uppe. Du får klättra ner och leta lite. Titta! Där ligger en planka. Den tar jag med mig. Nu behöver jag bara två till. När du plockar upp saker läggs de i din ryggsäck. Trycker du på den kan du se vilka saker du har. Det är lustigt hur mycket som får plats i den lilla ryggsäcken. Jag finns alltid här uppe och kan hjälpa dig. Om du inte vet vad du ska göra så är det bara att trycka på mig. Nu måste du gå och hitta två plankor till. Planka! Då behöver jag bara en till för att bygga nästa våning. Hej Alfons! Har du varit och lekt i parken? Ja, jag ska bygga en jättestor träkoja så jag kan få en present av Morgan. Jaså? Jaha, vad bra. Men jag behöver plankor. Har du några? Jag har några nere i källaren. Men nu ska vi laga middag. Om du hjälper mig att laga mat först så kan du få en planka efteråt. Nu ska vi laga gryta. Tryck på en ingrediens som du tror blir god i grytan. Kött! Nu måste vi skära den i bitar. Dra fingret över hela linjen för att skära. Det blir fina bitar. Skär nu en gång till. Nu räcker det. Vill du ha en ingrediens till? Tryck på en ingrediens som du tror blir god i grytan. Potatis. Nu måste vi skära den i bitar. Dra fingret över hela linjen för att skära. Det blir fina bitar. Skär nu en gång till. Nu räcker det. Vill du ha en ingrediens till? Tryck på en ingrediens som du tror blir god i grytan. Purjolök. Nu måste vi skära den i bitar. Dra fingret över hela linjen för att skära. Det blir fina bitar. Skär nu en gång till.
Nu räcker det. Vill du ha en ingrediens till? Jag tror vi behöver lite kryddor. Tryck på den kryddan du vill ha i maten. Salt! Tryck på knappen för att slå på spisen. Så där ja. Nu får du röra i grytan tills den kokar. Dra runt sleven i grytan för att röra. Nu kokar det. Tryck på knappen för att stänga av spisen. Det luktar jättegott. Nu får du servera grytan på tallrikarna. Dra sleven från grytan försiktigt över bordet och bort till tallriken. Nu har vi tillräckligt på båda tallrikarna. Mums! Det här var jättegott, Alfons. Tack för maten. Här får du plankan jag lovade dig. Tack! Nu har jag alla plankor jag behöver för att bygga en våning. Jag måste gå till parken nu. Att bygga. Tryck och dra för att komma till toppen av kojan. För att bygga våningar behöver du plankor. Och det har du nu. För att bygga en våning trycker du på trollstaven. Gör det nu. Den blev cool. Men den kan bli ännu finare. Tryck på verktygslådan för att förändra våningen. Allt du har i ryggsäcken kan läggas på våningarna. Tryck på ryggsäcken för att öppna den. Tryck ner och håll fingret på en av sakerna. Bra! Nu kan du dra och släppa ner den på våningen. Det lyser upp. Vad bra det blev! När du är nöjd trycker du på knappen för att spara. Ett steg närmare molnen! Men det är väldigt långt kvar. Var ska jag hitta plankor till att bygga så högt? Det kommer att ta tid, men du kan hitta plankor på många ställen. Du kommer få en belöning för alla aktiviteter du gör. Ibland kan du få brädor så du kan bygga nya våningar. Och ibland får du saker som du kan ha i kojan. Jag har inte tillräckligt många plankor ännu. Jag tror du får en plank om du hjälper pappa med att laga mat. Hallå! Hej, det är Milla. Ska vi leka? Ja! Jag bygger en jättestor träkoja i parken. Du kan komma och träffa mig där. Okej, vi ses snart.
titta vad jag hittade! Jag börjar bli riktigt hungrig. Kanske vi ska laga en gryta ihop. Nu ska vi laga gryta. Tryck på en ingrediens som du tror blir god i grytan. Choklad. Nu måste vi skära den i bitar. Dra fingret över hela linjen för att skära. Det blir fina bitar. Skär nu en gång till. Nu räcker det. Vill du ha en ingrediens till? Tryck på en ingrediens som du tror blir god i grytan. Fisk. Nu måste vi skära den i bitar. Dra fingret över hela linjen för att skära. Det blir fina bitar. Skär nu en gång till. Nu räcker det. Vill du ha en ingrediens till? Jag tror vi behöver lite kryddor. Tryck på den kryddan du vill ha i maten. Insekter. Tryck på knappen för att slå på spisen. Så där ja. Nu får du röra i grytan tills den kokar. Dra runt sleven i grytan för att röra. Nu kokar det. Tryck på knappen för att stänga av spisen. Det luktar lite annorlunda. Nu får du servera grytan på tallrikarna. Dra sleven från grytan försiktigt över bordet och bort till tallriken. Nu har vi tillräckligt på båda tallrikarna. Det smakar intressant. Ska inte du smaka på den? Nej, jag är inte så hungrig egentligen. Här ska du få din belöning. Vill du laga gryta igen? Nu ska vi laga gryta. Tryck på en ingrediens som du tror blir god i grytan. Morot. Nu måste vi skära den i bitar. Dra fingret över hela linjen för att skära. Det blir fina bitar. Skär nu en gång till. Nu räcker det. Vill du ha en ingrediens till? Tryck på en ingrediens som du tror blir god i grytan. Kött. Nu måste vi skära den i bitar. Dra fingret över hela linjen för att skära. Det blir fina bitar. Skär nu en gång till. Nu räcker det. Vill du ha en ingrediens till?
Jag tror vi behöver lite kryddor. Tryck på den kryddan du vill ha i maten. Chilipeppar. Tryck på knappen för att slå på spisen. Så där ja. Nu får du röra i grytan tills den kokar. Dra runt sleven i grytan för att röra. Nu kokar det. Tryck på knappen för att stänga av spisen. Det luktar jättegott. Nu får du servera grytan på tallrikarna. Dra sleven från grytan försiktigt över bordet och bort till tallriken. Nu har vi tillräckligt på båda tallrikarna. Det var väldigt starkt. Här ska du få din belöning. Vill du laga gryta igen? Vill du leka skattjakt med mig? Hur många ska spela? En eller två? Hur svårt vill du att det ska vara? Lätt! Nu kommer vi snart få se alla sakerna på stranden. Då har vi några sekunder på oss att försöka komma ihåg var alla skatterna ligger på stranden. Tryck när du är redo. Bra! Nu ska vi turas om och välja en hög där vi tror att det finns en skatt. Den med flest skatter i slutet vinner. Nu är det din tur. Ja, den ser fin ut. Min tur. Jag väljer... den här. Den är inte värdefull i alla fall. Jag tror jag tar den här. Ja, den ser fin ut. Super! Jag väljer den här. Ja, den ser fin ut. Super! Jag väljer den här. Den är inte värdefull i alla fall. Grattis, du vann! Här har du en belöning för att du spelade så bra. Vill du pröva igen? Bra! Nu har jag tre våningar. Nu har jag äntligen dammsugaren. Så nu kan jag gå hem och fånga dammtussar i vardagsrummet. Thank you.
Är det du som äger den här motorcykeln? Ja, hur så? Den har dessvärre blivit överkörd av en traktor. Vad är det du säger? Jag undrar om det inte är någon som driver med mig. Dammsuga. Dra runt dammsugarmunstycket med fingret för att fånga alla dammbrottor. Där tog du en. Oj, där är ju bra. Nu saknas bara tre, bara två dammbrottor kvar. Bara två, bara en kvar. Var gömmer sig den lilla rackaren? Vad duktig du är. Nu har du fångat allihopa. Här ska du få din belöning. Vill du göra det en gång till? Dra runt dammsugarmunstycket med fingret för att fånga alla dammbrottor. Där tog du en. Bara två dammbrottor kvar. Bara två dammbrottor kvar. Bara en kvar. Var gömmer sig den lilla rackaren? Vad duktig du är. Nu har du fångat allihopa. Här ska du få din belöning. Vill du göra det en gång till? Titta vad jag hittade!